Då är det dags för kvällens näst sista bolag här. Det är Mike Interactive. Har vi välkomna VD Daniel Hasselberg. Tack. Ser man mer tur med presentationen. Yes, första sliden funkar bra. Ja, Daniel Hasselberg heter jag, en av grundarna och VD för MAG, som vi gör mobilspel. Jag tror många här kanske har spelat Quizkampen eller Rust eller något av de här spelen. Statistiskt sett, i varje fall hälften i rummet borde ha gjort det. Vi startade 2010 och sedan dess har våra spelare lagts ner mer än en kvarts miljard gånger. Så det är en enorm volymsbusiness. Vi spelar i princip varenda land i hela världen, men våra huvudmarknader är USA och Västeuropa. Affärsmodellen som vi jobbar med kallas för free to play. Det innebär att det är helt gratis att ladda ner. Men sen tjänar vi pengar på mikrotransaktioner i spelen och visannonser. Och nyligen också prenumerationer. Det här gör att data är en extremt viktig del. Du har den kreativa delen, bygga ett kul spel som folk vill spela och visa för sina vänner. Men ska du få affären att funka måste du använda data runt folks spelande för att optimera så att de stannar och spelar länge. Och hittar rätt saker och säljer till rätt pris vid rätt tillfälle för att få folk att också vilja betala för spelet. Så brukar jag säga att vi försöker gifta ihop kreativitet med data. Det är det som är magin. Vi fokuserar på en del av spelbranschen som kallas för casual games. Det är egentligen spel för folk som inte är gamers. Det kan låta lite märkligt. Men för 20 år sedan så var det ungefär 100 miljoner på jorden som spelade dataspel. Och nu är det nästan 3 miljarder. De flesta av de här nya 2,9 miljarderna, de spelar på sin mobil. Har inte en spelkonsol eller en PC. Utan de spelar de spel som de hittar på App Store. Och det är en spelare väldigt casual på. Bussen eller i sängen eller på toa eller var det nu än är, sitter och har några minuter över. Så det är vårt fokus. Spel som är väldigt lätta att förstå, som du vill dela med dig av dina vänner och som ska vara sociala. Under vår historia, vårt första spel blev en jättehit. Det var liksom grunden för bolaget. Ett spel som heter Russell som många spelade 2012-13 när det tog fart. Det var ett socialt spel du spelar med dina vänner. Man håller kontakter, man utmanar varandra fram och tillbaka. Och sen har vi under årens lopp byggt ett antal även single player-spel som är pussel du spelar på egen hand. Men för 1,5 år sedan ungefär så tog vi realtid på vad har vi gjort sedan vi startade. Vad är vi är bäst på? Vad är det som funkar bäst? Också vad är vår analys av var spelbranschen är på väg? Och vi känner att det är sociala spel som är nyckeln till framgång för oss som bolag. Men det är också dit vi tror marknaden är på väg. Folk vill vara sociala när de spelar spel. Om ni har barn som spelar Fortnite så vet ni att det är som en ungdomsgård i princip. Man hänger där så råkar man spela lite spel också. Men man umgås i spelet. Något som vi säger ibland att du kom för spelet och stanna för nätverket. Det här kanske ser ut som lite extrem recension. Men det här har vi fått i flera av våra spel många gånger. Folk som skickar in och berättar att jag spelade spelet. Och sen stötte jag på någon. Och nu är vi gifta och har barn. Det kan verkligen spela en stor roll i någons liv. Man spenderar många timmar varje dag och hittar folk som man tycker om att spela med. Sen börjar chatta med varandra och så plötsligt har det byggts en riktig relation. Ofta är det spelet som ser kul ut eller en kompis som rekommenderar det. Därför börjar du spela. Det är inte därför du spelar efter 7 år som folk fortfarande gör i Russell och Quizkampen. Det är för att folk fortsätter utmana dig på matcher fram och tillbaka. Du kanske har tröttnat men du har inte din kompis. Så har du ett stort nätverk av sociala kontakter. Det kan vara dina riktiga vänner eller folk du har mött i spelet. Men det är ett klister som håller kvar folk. Så det är magin till om man tittar på den här. Det finns ett analysföretag som heter App Annie som gör rapporter runt olika spelmarknader. Och varje år gör man en årlig rapport över hela världen. Och här är då det mest spelade spelet i alla kategorier i Tyskland det året. Ovanför Candy Crush och Pokémon Go och så vidare. Och det är ändå ett spel som hade sin allra största period av nedladdningar 2013-14 i Tyskland. Det är fortfarande mest spelade spel i alla kategorier. Och det är för att det vi brukar kalla för retention, alltså kvarhållande spelare, är enormt starkt. Och det är det vi bygger vår affär runt. Vi har släppt ett antal spel under de senaste 7-8 åren. Och varenda spel vi har släppt har nått ut till miljontals spelare. Och det är inte för att allt vi gör är fantastiskt bra. Det är för att allt vi gör som inte är bra slänger vi. Och vi testar i liten skala och försöker så fort som möjligt förstå om det finns något där eller om det inte finns något där. Och utvecklat bra mätmetoder för att kunna förstå vad som funkar inte.
Så när vi väl släpper spel så har de en tendens att funka bra. Och när du får nå de här enorma nedladdningssiffrorna måste du kunna uthålligt marknadsföra produkterna. Så där kommer datadelen in också, att kunna ha prediction-modeller så du vet att den dollar som spenderar idag kommer tillbaka som mer än en dollar inom x antal månader och kan generera vinster. Kan mäta det ända ner på individuell annons i en viss marknad. Så vi har byggt stor infrastruktur internt med dashboards så våra marknadsförare kan följa varenda annons, vilken ROI den kommer ha om ett halvår. Så du kan flytta budgetar mer eller mindre i realtid från kampanj till kampanj och optimera lönsamhet. Gör inte det, är det väldigt lätt att köra riket i mobilspelsbranschen. Lite om våra största spel. Så i QuizDuel, det kallas för QuizKampen i Sverige. Det är ett spel som vi förvärvade för nästan exakt 2 år sedan. Och det var med utgångspunkten vi trodde vi kunde göra någonting bättre av det här spelet. Och ett mått som används i mobilspelsbranschen är snärtiga förkortningen ARPDAU. Det är Average Revenue Per Daily Active User. Så hur mycket tjänar du i snitt per daglig spelare? Och det har vi fått upp med 60% sedan vi köpte det här spelet. Vi har också flyttat in det på vår gemensamma spelplattform som vi har för alla våra mobilspel och fått ner kostnaden per användare och dag ordentligt. Så det är extremt mycket mer lönsam produkt. Med i affären fick vi också ett avtal med ITV som är en global producent av TV-program. Och vi har en deal med dem så de bygger en frågeshow i Tyskland som nu startar för 7:e säsongen nästa år. Och det går på primetime på största kanalen i Tyskland och upp till 3 miljoner tittare per program. Så det är ungefär som Jeopardy eller Vem blir miljonär, fast det är vårt IP som showen bygger på. Så det är rätt häftigt. Och en stor awareness driver såklart. När det kommer på tv igen så kommer folk ihåg just det. QuizDuel ska ju spela på mobilen också. World Domination är ett realtids player versus player-spel som vi släppte för knappt 1,5 år sedan. Och våra spel har om man tittar på historiskt, brukar vara som störst 2-3 år efter spelsläpp. Man bygger det med marknadsföring successivt och bygger upp en daglig spelarbas, optimerar produkten och det växer och växer. Och samman World Domination är på väg att bli ett av våra största spel. Där har vi också introducerat en ny affärsmodell. Så förutom in-app-köp och annonser så har vi också prenumerationer. Så då kan vi erbjuda de mest entusiastiska spelarna att betala. I det här fallet så betalar man 50 kronor i månaden. Då får du tillgång till olika typer av events i spelet tidigare än alla andra. Eller vissa events är helt exklusiva för de som prenumererar. På det sättet så driver man in folk till att börja signa upp. Och då har både Apple och Google en infrastruktur för det som gör det väldigt lätt. Så i vårt fall så får du pröva 3 dagar gratis och sen rullar du in på en månads subscription som då tickar 50 spänn varje månad. Och där har vi enorm lojalitet kan man se på de spelarna. Jag tror att de spelar 25-27 dagar per månad. Så det är extremt aktiva spelare. Så World Domination nu har mer än 1 miljon aktiva spelare per månad. Och vår gamla klassiker Russell visar också på det här med. Jag pratade med en analytiker här innan idag på ett möte. Vad är det man kan missförstå när man tittar på spel? Och en sak, jag tror att de flesta har paletten trillat ner nu. Men tidigare har man sett spel, tror jag, du släpper ett spel och då kommer pengarna första månaderna. Så ser det absolut inte ut nu för tiden, speciellt inte på mobilspel. Men egentligen tvärs över alla spel jobbar man ju och släpper nytt innehåll hela tiden. Så det är mer som en tjänst än ett produktsläpp. Russell är ett lysande exempel på det, där det fyllde snart 8 år och i år är bättre än förra året. Vi får upp nyckeltal som ARPDA och också topline revenues för spelet växer år 8. Så det är rätt häftigt. Lite om våra senaste kvartal. Sen vi gick in och helt fokuserade vår strategi på multiplayer-spel så vi börjat särredovisa single player och multiplayer intäkter. Q4 nu senast var 50% upp mot ett år innan. Och det är liksom den delen av vår portfölj som växer. Sen har vi den hyfsat stadig senaste kvartalen, våra gamla singleplayer-spel. Men det här är vårt fokus att bygga upp multiplayer-portföljen. Nya spännande grejer som är på gång ut. Så QuizDuel är vårt största spel sett till antal spelare. Och där är vi nu på väg att rulla ut nästa generation av det här spelet. Man kan ta in lärdomarna från World Domination och våra nyaste produkter in och göra den typen av event som vi ser kan konvertera folk in till att vi är betalande spelare. Vi ska ha en enormt stor spelarbas av icke-betalande spelare om vi tjänar mycket pengar på annonser, men vi tror det finns mycket mer att hämta där.
Så den är nu under utrullning och test i Sverige. Så det här är den enda marknaden live just nu. Ni är unika om ni laddar ner idag och spelar nya quizkampen. Men där kommer det gradvis rullas ut och våra målbilder får ut det här globalt. Och quizkampen är det mest spelade quizspelet i Europa just nu. Och sen jättestora nyheter för oss. Vi släpper inte spel så ofta eftersom de flesta spel som vi utvecklar lägger vi ner. Men när det släpper någonting så är det big news för oss. Så vi släppte ett nytt spel globalt i torsdags. Så det är extremt spännande tider på MAG just nu. Jag skickade den här presentationen till Alf för någon vecka sedan, så hade vi inte hunnit släppa den. Så här är en graf från vår testlansering i Sverige. Man ser att marknadsföringen funkar extremt bra. Vi verkligen fick upp momentum och går att hitta spelare bra. Men nu är vårt fokus på USA, Frankrike, Tyskland och våra huvudmarknader. Men vi brukar ofta pröva sakerna i Sverige först för att se att det lider. Ägarbilden lite snabbt. Vi grundare är fortfarande stora ägare i bolaget och sitter i ledningsgrupp och är extremt alignade med övriga aktieägare här vad det gäller att skapa värde. Alla i personalen har också optioner i aktier i bolaget och sen har vi med oss några fina institutioner också som Swedbank, Robert och Dino och Gerge. Lite om finanser. Vi har 180 miljoner på banken. Senast, om man kollar tillbaka ett gäng år, snittar ut. Mobilspel kan vara lite, du har en hit och du har inte en hit, du har en hit igen och du har inte en hit. Men snitt kan man säga över 20% ungefär EBIT-marginal. Kollar vi mer i närtid, sista kvartalet som vi har redovisade som är juni till augusti, så gjorde vi 6 miljoner EBIT och ungefär 0 EBIT. Så liten väg upp till vår snitt igen. Och vår strategi framåt för att växa, det är fortsätta jobba med de här gamla kärnprodukterna. Det finns otroligt mycket tillväxt kvar i de här, vilket är superspännande. Där har du redan publiken och det finns massvis med saker att skruva på hela tiden som vi ser med de spelarna nu. De växer fortfarande. Och sen stor tillväxt i nya spel, alltså World Domination som vi ser på år 2 nu och växer jättefint. Och sen så nya spel släppet Wordsy som vi släppte i torsdags. Och sen har vi vår katalog som ligger bakom. De skapar ett gäng miljoner varje kvartal. Täckningsbidrag, men det är inte där tillväxten ska komma från. Och det vi jobbar med det är att pusha ARPDA och den här snittintjäningen per spelare där jag tror vi har störst potential att vrida uppåt. Vi gör spel som är otroligt kul som folk spelar över lång tid. Vi kan fortfarande skruva i olika klaner så vi blir bättre per daglig användare och intjänad krona. Och vi jobbar mycket med, om ni har spelat något av våra spel i närtid så ser ni att vi jobbar mycket med olika tidsbegränsade events. Det är det som är den stora nyckeln för oss just nu. Så saker du bara kan spela under kanske 5 dagar. Är du inte med då och spelar, då missar du för alltid och du har unika priser. Och ska du hinna spela klart, det är väldigt svårt om du inte lättar lite på plånboken. Och launcha nya spel såklart. Jag har 2,5 minuter kvar. Förra gången höll du tog det 25 så jag tänkte nu för. Ja, bra, mer tid för frågor, Alf, så det är bra. Tusen tack, Daniel. Det var jättespännande. Jag har ju, som jag nämnde till dig utanför, jag har ju laddat ner Wordsy och testat. Och det känns som att det är nytt och spännande koncept. Det liknar ingenting jag har sett förut. Så det är kul att bekanta sig med det. Men jag tänkte återgå lite till finansiella siffrorna som du visade här. Vi ska säga att ert fjärde kvartal är inte detsamma som kalenderns fjärde kvartal, utan nej, exakt. Augusti, va? Ja, sista augusti. Så det är vårt säsongsmässigt svagaste kvartal där vi har... Folk spelar mobilspel lite mindre på sommaren och även CPM, alltså snittbetalning för 1000 visade annonser, går ner. Annonsörer är inte heller så aktiva på sommaren. Nu, vårt Q1 och Q2, det är egentligen prime time. Okej. Okay. Nej, för jag tänkte säga att den Q4 som jag rapporterade, där var det också en minskning i total omsättning i bolag jämfört med Q4 året innan. Just det, och precis. Samtidigt så redovisar ni att ni har fått bättre intäkt per aktiv användare. Ja. Så vad är det som händer? Ja, det här är mycket rörliga delar. Så för drygt ett år sedan, ja, den Q4 året innan, ett och ett halvt år sedan, så fick vi oväntat en mega hit med ett spel som några killar har gjort på ett par veckor. Så vi fick 20 miljoner downloads på 3 månader. Som kom och gick. Så det sticker ut ganska svårt att jämföra de kvartalen. Okej. Men är det någonting särskilt ni har lyckats med att ni har fått upp intäkten per användare? Ja, det är mycket av det här fokuset på att jobba med events. Och det är vi hittat lite nycklar som gör att vi kan skruva den uppåt. Så det är våra målbild att fortsätta kunna skruva det uppåt.
kontinuerligt framåt. Sen är det ett litet svårt mått, för det beror mycket på trafikmixen. Så skulle vi få en jättehytt i Mexiko, då kommer det att gå ner i källaren, för då snittar det med mycket lägre intjäning. Men generellt sett, allt annat lika, så är ett mått som vi förväntar oss att vi ska kunna skruva uppåt över tid. Jag tänkte på folk som tävlar mot sina bekanta, hur klyftiga de är när det gäller ord och allmän kunskap och sånt där. Man kan misstänka att det talar om en ganska högutbildad publik, och för annonsörer då kanske de ser för sig en köpstark publik också. Har ni statistik som säger det? Jag skulle säga typspelaren är nog 40 plus med utbildning och bor i en storstad. Om man ska liksom generalisera, övervikt kvinnor, så kanske 65% kvinnor, 35% män. Det beror på, i olika marknader som i Tyskland, där Quizduel är så otroligt känt. Det är ju en produkt där varumärken går och säger till sin byrå, vi vill synas här. Och så köper de varumärkesreklam direkt in i det spelet. I många andra marknader, när du är något mindre, då blir det mer programmatiskt köpande. Som liksom är det mer moderna sättet att köpa. Och då kommer de som ser att det funkar, kommer köpa mer. Det går mer per automatiken att man väljer ut det. Men vi tror att vi sitter på en köpstark målgrupp. På tal om att köpa, du nämnde att det är väldigt, hur mycket ni tjänar beror ju väldigt mycket på vilka hits ni har aktuellt. Ni har ju köpt bolag innan, jag har gjort ett par lyckade förvärv. Du sitter med 180 miljoner på fickan, brinner lite på fickan, och är ni sugna på att köpa nya bolag? Sugen är man. Jag tror förvärv, du gör bara bra förvärv om du har tålamod. Vi jobbar väldigt datadrivet såklart. Allting handlar om data i våran bransch. Så det är ju, vi tittar på case relativt frekvent, men går därifrån om det inte ser bra ut. Vilka partner är det ni tittar på? Det är globalt egentligen. Vi tittar på både att köpa spel eller hela studios. Egentligen i hela världen. Vi har ju tillgång till data över spel. Alla spel i hela världen går via appen och den typen av tjänster. Så där kan vi liksom gräva fram algoritmiskt och hitta sånt som är spännande, och sen tar man kontakt. Så det, men ni har ju mycket spännande på internet också, och WordSea som sagt, som jag fick testa då. Det var jättefina grafer du visade, men det var inga siffror på axeln där. Kan du, det var position på topplistan. Men kan du göra någon typ av numerär storlek på liksom, hur mycket har ni levererat? Liksom? Hur många nedladdningar har ni? Kan de säga något om det? Nu är man publikbolag, får man inte säga mer till er än till någon annan. Det kommer väl vara det lider. Men det som är kul, tror jag, om man jobbar som analytiker i mobilspelsbranschen, att man har appen och den typen av verktyg. Så rätt mycket grejer går att följa nästan till realtid, åtminstone hur saker trendar och sådär. Men annars får vi försöka hålla oss även om man är sugen på att gå. Men ni är nöjda så här långt i alla fall? Ja, men vi är jättenöjda. Det känns som att marknaden har börjat få lite känsla för att vi kanske har någonting på gång. Kursen ändå skickats upp en 20-25% i år, så jag tror vi är på väg åt rätt håll. Folk känner det på sig. Stort tack, Daniel. Tack själv.